Att börja semester med en båtresa, det sätter alltid lite extra krydda på äventyret. Vi befinner oss ombord på Stena Scandinavica som ska ta oss från Göteborg till Kiel och sedan så väntar Normandie och Champagne. Mycket välkomna att följa med. Resan söderut från Kiel delar vi upp på 2 dagar och efter 130 mil når vi södra Normandie och vårt första etappmål, det sagolika klostret Mont Saint-Michel. En skapelse som ser ut att vara hämtad ur en Disney-film. Klostret ligger på en halvö ut i Atlanten och när tidvattnet drar in översvämmas de omgivande sandbankarna och enda kontakten med fastlandet är en smal väg. Dock får varken du eller de 44 bofasta invånarna ha ön för dig själva. Varje år kommer nämligen omkring 3 miljoner turister till Mont Saint-Michel. Vill du undvika den värsta rusningen ska du komma till ön tidigt på morgonen och hänga på låset när de öppnar portarna till själva klostret. Väl där inne så bjuds man på storslagna salar, en fantastisk slottsträdgård och hänförande utsikt. Och stannar du kvar till kvällen så får du uppleva ännu ett skådespel. Mont Saint-Michel i solnedgång. Två timmar norrut ligger 5 av världens mest berömda stränder. Men det är knappast för sin vackra sand som de blev kända. För 70 år sedan steg 156 000 soldater i land här under dagen D. För att få en bättre bild av invasionen av Normandie så har jag bokat en heldagstur med guiden Martin Guipari. En av de mest heroiska insatserna utspelar sig vid udden Pointe Hoc som ligger mittemellan Omaha och Utah Beach. De allierade befarade att tyskarna härifrån skulle kunna nå båda stränderna med sina kanoner och därför fick 225 rangersoldater i uppgift att inta befästningen ifrån havet. Med hjälp av rep, stegar och enterhakar klättrar man upp för de 30 meter höga klipporna samtidigt som fienden sköt med kulsprutor och granatkastare. Striden pågick i 2 dagar och när allt var över återstod 90 man. Since June 8, we didn't change anything here. So it is possible to see all these craters which were made by the large bombing which was made by the American. You see, that's why today we are coming here with a great respect because we didn't change anything and we suppose that we still have bodies here. Under den första delen av invasionen dödades eller skadades uppskattningsvis 1000 soldater per timme på dessa stränder. Det är 16 personer varje minut, en var 4:e sekund. Flera av dem är begravda på den amerikanska krigskyrkogården som ligger vackert belägen över Omaha Beach och med utsikt över det avsnitt som hade kodnamnet Easy. En sträcka som paradoxalt nog kom att bli den dödligaste. We have here 9,387 graves. That's people who died before D-Day, on D-Day and after D-Day.
Att stå på denna plats och se stranden, kanonerna, taggtråden och kulhålen, det lämnar ingen oberörd. Samtidigt så måste man påminna sig om att operationen trots allt var framgångsrik och utgjorde början till Hitlers och Tysklands fall. Om man som jag vill bo nära händelsernas centrum så föreslår jag Camping Omaha Beach. Anläggningen ligger högt upp med vidsträckt utsikt över havet och här finns både stugor, tältplatser och husbilstomter. Så, solen är på väg ner och vi har fått en alldeles fantastisk plats här på Omaha Beach Camping. Vi avslutar med en enkel middag, lite småplock, gott vin och så skänker vi en tanke åt alla de som offrade sina liv på just denna plats. Vi lämnar kusten och beger oss 5 timmar österut. Där ligger Frankrikes nordligaste och mest glamorösa vindistrikt, Champagne. Området är ungefär lika stort som Småland och här finns 5000 vinproducenter. De mest kända hittar du i Champagnes inofficiella huvudstad, Épinay. Men det är ute i de små byarna som du kan få de personliga mötena med bönderna som själva skapat det du dricker i glaset. Här i Champagne så finns över 300 byar så att vi som besökare har naturligtvis oändligt mycket att välja på. Men en by som jag inte tycker att ni får missa, det är Auvillers. För här verkar nämligen en man som har en väldigt speciell anknytning till Champagne. Benediktmunken Dom Pignon arbetade här i slutet av 1600 och början av 1700-talet. Ibland påstås det att det var han som uppfann det mousserande vinet, men det är inte sant. Däremot så spelade han en viktig roll i utvecklingen av tillverkningsmetoderna för champagnevinerna, som vid den här tiden var stilla viner. En annan god anledning till att besöka Auvillers är butiken AU36. Den drivs av Julie Valade och har utsetts till en av Frankrikes bästa vinbutiker. Här får du utmärkt hjälp att hitta din egen favorit i bubbeldjungeln. Oavsett om du är ute efter Chardonnay-druvans friskhet, Pinot Noirs struktur eller Pinot Meuniers fruktighet. Och är du hungrig så ska du passa på att beställa en tallrik med lokala specialiteter. I Champagne-distriktet så har man delat in de 328 byarna i olika kvalitetsnivåer. Grand Cru heter den finaste statusen och den har endast 17 byar fått. En av dessa är Vercy och här träffar jag Anne-Marie som driver gården Etienne Lefebvre tillsammans med sin familj. Why it's Grand Cru? It's of course because it's old village of old vine grower, a special exposition, special soil, underground. Everything is important. It's the expensive grapes you can find in Champagne. Why? Because they have a special taste, a special flavor, and you can't find that sort of flavor anywhere. Lite förenklat så kan man säga att champagne är ett vin som fått jäsa 2 gånger. En gång på öppna fat, precis som vilket vin som helst, och en gång på flaska. Och det är då som bubblorna bildas. Men det här skapar också en fällning. Därför förvaras flaskorna framåtlutade under denna process så att allt samlas i flaskhalsen där det kan avlägsnas innan lagring och avnjutning. So tell me, how do you think that champagne is best appreciated? You eat alone or together with food or? In any occasion. In this time we have a nice weather, it's spring, summer. You prefer pink? We have pink. It's fruity, naturally you have that smells of strawberries, cherries, and it's very easy to drink the pink champagne. When you drink champagne, you have plenty
It's an happy time. And I think that the ball exprimes the happiness, your proper happiness. Många gårdar erbjuder gratis provning av husets produkter, men i de flesta fall så måste man avtala en tid på förhand. Att åka till Champagne är inte bara gott och lärorikt, du kan också spara pengar. Här är champagnen ofta 30-50% billigare än motsvarande flaska på Systembolaget. Skål för det! I Champagne så finns en handfull campingplatser. Vi bokade in oss på Val de Velle som ligger bara 10 minuter ifrån byn Vercy. Anläggningen är liten, lugn och lummig. Och precis som på de andra campingplatserna vi besökte i Frankrike så funkar den blå CEE-kontakten alldeles utmärkt. Då har det blivit dags för middag och ikväll serveras ryska plättar. Ikväll blir det alltså blinier, en rätt som är alldeles utmärkt tillsammans med champagne. Och dessutom har Anne-Marie Lefebvre valt ut just den sort som ska passa extra bra. Grunden finns här. Den har stått och jäst. Det är mjöl, mjölk, ägg, salt och ägggula. Stått ungefär 3/4. Och grillen har slått på. Nu ska jag bara tillsätta smält smör och vispad äggvita. Börjar med smöret. Och sedan äggvitan som är hårt vispad. Så, då är den här klar och så ska vi klicka på den på pannan. Så tar vi på lite kaviar. Både svart och röd. Lokalproducerad crème fraîche. Sprinkla på lite hackad rödlök. Och så avslutar vi med en citronklyfta. Så, middagen är serverad. Bli ner på tallriken. Det blir champagneglaset. Och så har vi en solnedgång här vid campingen. Det blir inte mycket bättre än så här. Tack så mycket för att ni har varit med oss på vår resa genom Frankrike. Jag hoppas att vi ses snart igen. Antingen i det här programmet eller någonstans ute på vägarna. Den prisbelönta vinbutiken i Auvillé heter AU36. I Vercy besökte vi vingården Etienne Lefebvre. Och under vår vistelse bodde vi på Omaha Beach Camping samt Camping Municipal i Val de Velle.